Jag kan härmed meddela att du just fött en fin, välskaklig liten flicka. Hon väger 3214 gram. Stort grattis. Tack snälla du. Gud vad glad jag blir. Jag älskar dig av hela mitt hjärta. Som att det är någon annan som ser till att jag reser på mig. Den andra personen ser till att jag tar på mig mina kläder. Den andra personen ser till att jag går ut. Slänga dem i tvättmaskinen. Och vet du vad jag hade? Till och med köpte jag en massa sköljmedel. Åh, det var rea förstår du. Så det kostade inte så mycket. Det var inte så farligt. Nu ska vi se. Ja, koppar det. Slår den ner. Här. Din mor kom hit igen för några dagar sedan. Som du kanske vet. Ja. Hon har ju mått dåligt en längre tid. Och det har inte blivit bättre. Nu måste vi tyvärr meddela att din mor hittades på sitt rum i eftermiddag. Vi kunde inte återuppliva. Jag älskar dig in i evigheten. Jag vet det, mamma. Jag ber om din förlåtelse. Jag kunde inte annat göra. Jag gör nu allt det jag inte kunde göra då. Jag är med dig i varje steg du tar. Även om du inte tror eller känner det. Jag curlar framför dina fötter. För att underlätta dina steg framåt. Vi ses alldeles strax igen. Och då ska jag krama dig. Och aldrig, aldrig släppa taget. Men tills dess, du underbara ängel, så finns jag med dig. Lita på det. Vi ses snart igen.